Jag heter Göran Johansson och sen mitt stora fritidsintresse är traktorer. Jag har ett 10-tal traktorer som jag samlar. De sista 5 åren har jag börjat samla på allvar då. Men jag har en Victor, den har jag haft i 20 år då. BM20, den har gått här på gårdar runt omkring och den köpte jag upp i Asker för 4 år sedan. Det är ju BM20 är på 40 hästkrafter då. Den det är en 44, så det är första årsmodellen. När han kom så var det gengasaggregat på den. Och sen efter krig byggde de ju om dem igen. Och